Du tar den bort typ 1800 Kelvingraden så blir det mycket mer bättre ljus. Plus 1,4% gråsten. Har du en fläskig kvar? Fan, du går iväg ändå nu där. Ja, men jag är ju så. Det är ett skott. Nej, det var faktiskt nybytt den sista biten här. För första natten i veckan så var det läckra. Han bara ringde upp. Och fan, det är läckra. Skett. On your own and in crime. I linsen öppnar sig. Kortis! Kortis! Daniel, han färfar till håret, tror du det eller? Daniel klipper... Dolly Karlsson i håret. I huvudet. Ja. Ta lärare, kör då. Titta då. Nej. Titta då. Så ska jag, nu jag filmar jag. Nej, kolla, jag rent alla ner från hans sperma. Kan du klippa det då? Nej. Vad är det för björn som har varit här? Det är dålig bild. Ja. Nej, jag ska dra då. Det blir varför utan nu. Lägg. Nej, precis. Du får inte komma hem nu för det ser för jävligt ut. Orka med. Ja, men som han visste han hade Ja. Skickar du ut han då? Nej, vadå? Bra. Vem var det? Ha? Var den blöd? Tina. Hon ska jag ha. Var det hon där kort? Vem sätter du på det på? Ha? Sätter du på det på? Ska du komma hit? Ja, nej inte hon. Nej, måste komma hit. Säg hon hemma till mig. Filmar du Buds Night här? Mm. Varför? Fucking ale har jag. Buds Night. Den här är pappa. Lite så är kort. Tallu, vad kommer det jag? Vad? Så, jag vet inte visst. Jag får mycket träffar ut. Två lampor. Ja, som du ser nu ska vi bryta strömmen för denna masten bredvid oss här. Vi tänkte se vad som händer. Se. Men den skvallrar inte för då åker vi dit. Här då. En tåla vatten kommer. Ja, för fan lite grann. En smäll i. Hallå, vågar låna ut en sån grej? Nej. Till mig? Sprit ny också. Låg den i kraft. Så smart i sig och... Always Coca-Cola.
Den är gammal 900, va? Ja, ja.